Globalisterna som samlats i Davos, de har en sak gemensamt. De skiter i vanligt folk och de är inte intresserade av att rädda miljön och jordklotet, som de säger. Hur vet vi det? När Klaus Schwab inledde konferensen så sa han att folk är kritiska till World Economic Forum och att man måste få folk att bli lite mer vänligt inställda till dem. Om de verkligen är det så borde de kanske börja med att vara vänliga till det vanliga folket de vill styra över. Är de det? Rebel News sprang in i Albert Bourla, Pfizer CEO. Han ser hur arrogant och otrevlig han är. So Bourla, can I ask you? You know that the vaccines didn't stop transmission. How long did you know that without saying it publicly? Very much. Sorry. To that question. I mean, we now know that the vaccines didn't stop transmission, but why did you keep it secret? You said it was 100% effective, then 90%, then 80%, then 70%. But we now know that the vaccines do not stop transmission. Why did you keep that secret? Have a nice day. I won't have a nice day until I know the answer. Why did you keep it a secret that your vaccine did not stop transmission? Is it time to apologize to the world, sir? To give refunds back to the countries that poured all their money into your vaccine that doesn't work, your ineffective vaccine? Yeah, you have a gold bear. Are you not ashamed of what you've done in the last couple of years? Do you have any apologies to the public, sir? Om man verkligen är intresserad av att människor inte ska bli sjuka och dö så svarar man på frågor man får från allmänheten. Framförallt om folk har börjat bli skeptiska och tvivla på produkten. Det är då man behöver komma med förklaringar. En japansk journalist som heter Masaka Ganaha, hon träffade Klaus Schwab utanför en restaurang. Och hon sa vänligt till honom att hon kunde gå tillsammans med dem för att inte ta av deras tid för att bara ställa ett par frågor. Se här hur Klaus Schwab uppför sig. Chairman Schwab. Chairman Schwab. I'm from Japan. May I ask you for I'm from Japan? Yeah. And may I ask you for a comment? No, we're on our way to the next thing. We're a bit late. But thank you. Thank you. And then ask I think we're going to rush actually. But thank you. Thanks very much. Which media are you with? I am an independent journalist from Japan. Yeah, no, thank you very much. Yes. I have to ask. Thank you. But I would like to ask just one question. Thank you for trying. Do you know the voice that worry about globalism? Thank you. There are many concerns. Nice evening. Thank you. Klaus Schwab är inte intresserad av att vanligt folk ska ha det bra. Han är inte intresserad av att människor ska bli mer vänligt sinnade till World Economic Forum. Om han var det så skulle han börja med att prata med dem. Han är bara intresserad av att härska och bestämma över huvudet på oss, det är tydligt. Och detsamma gäller Greta Thunberg. Om hon nu vet någonting om vårt klimat som vi andra inte vet, varför svarar hon inte på våra frågor när hon har möjlighet att förklara det för oss? Istället så hånskrattar hon åt oss. Do you renounce violence, Greta? Or do you support Antifa? You've worn an Antifa shirt before. Are you in favor of Antifa? Greta, how did you get here today? What was your climate footprint in traveling here? What's your plan while you're here, Greta? Bye. Ingen av Davos-gänget vill vårt bästa. Om de verkligen ville det så skulle de bjuda in allmänheten. De skulle svara på folks frågor. Framförallt så skulle de uppträda vänligt. De skulle inte bete sig som någon överklass mot oss. De är faktiskt en bunt översittare som tillsammans har bildat en egen klubb. Klubben för inbördesbundrar kallar jag den för.
En klubb där du faktiskt måste rövslicka de andra för att få vara med. Det finns några medier som har släppts dit. Och det är medier som har rövslickat dem för att få vara där. Men de här medierna, de rapporterar ingenting. De är inte som medier ska vara. De är där som en slags PR-byrå för World Economic Forum. Det är uppenbart. Och ändå så har det här gänget bestämt sig för att de ska bestämma över huvudet på oss. De bryr sig inte ens om oss. Bara det att de har tusentals med soldater som ska vakta på dem. Det visar att de håller på och kokar ihop olika slags beslut som de vet att folk inte är med på. Det är därför de är rädda för folket. Men som givetvis gynnar dem då. Och det sjuka är att du kan se det på deras kroppsspråk när de sitter där och håller sina föreläsningar. De njuter av att pressa in folk in i ett system, ett samhälle som är styrt av dem. Det finns en del som säger, nej, det finns ingen elitklass som bestämmer över folk. Det är en konspirationsteori. Men vad är det här gänget idag av oss då? Ingen av oss, ingen har röstat på dem. Vi har röstat på andra olika partier. Och ändå så ska alla helt plötsligt börja äta kackelackor när de bestämmer sig för att vi ska göra det. Och ändå ska alla helt plötsligt få digital ID när World Economic Forum kommer på att vi ska ha det. Ser inte du att alla idéer som Davos-gänget kommer med blir verklighet? Fast ingen har röstat på dem. Och det är ju en elitklass som inte ens vill prata med det vanliga folket.